happen. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. Närproducerad olja, så att vi har gjort ett borrhål här och så kommer en raffad och klar under där och så finns den 2050 och alla HDs oljor godkända. Så att nu är det Fantastiskt. miljövänligt här. Det är miljövänligt som Skutt Racing. Ja, var har du fått den ifrån då? Den här, Ja, ja, den kommer ju från Panam här, W, så att det är W. ja. Så de har deras oljebolag och de vill ju ha närproducerat, så de Ja, har en för bara sitt eget hål och dra på olja. ja. Och du är återförsäljare för W? Nej, bara oljan, vi tar upp Bara olja? Du tar bara upp oljan. Oljeproducent. Oljeproducent. Så är det. Ja, Skutt Racing. Oljeproducent. Ja, det var ju Mattes tjej och hon målade ju det 67 eller något. Sen körde ju med han Lillen och Börje Björk och de här. Ja. Och Jonne var ju också med på det här grejerna. Så att, Vad häftigt. och ryggstöd och styre och det och avgaser, det gjorde ju rutschgubben. Nu är det. Och det heter ju alltid när vi cyklar för Stockholmsstyre. Ja. Och jag tror att det var rutschgubben som, det var det här Matte Ahlgrens, det var det första. Stockholmsstyre. Det var som pratade på att det var där Stockholmsstyre kom ifrån. Ja. Rutschgubben gjorde det för han skulle ha något sånt där som såg ut som amerikanskt. Han visade så gjorde rutschgubben och då blev det Stockholmsstyre. För så hade man ju på trampcyklar och mopeder. Ja, men det skulle man ha. Ja, Stockholmsstyre var ju Det det. skulle vara det fräckaste man kunde ha. Stockholm. Vad fräckt. Vilken årsmodell sa det var? Det är en 58-motor och så är det ju nu är det för början var det en sidaram som var höjd, men så bytte materialen till en Bentley-ram någon gång på 70-talet. För det var ju typiskt där de tog sidaramen och så knäckte de och de tog ju tag i sidaramar och så. Och motorn kom från Belgien då när de på 60-talet när de köpte Björk, de tog in motorerna för polis. Växellåda, det kommer från Belgien. Det kom Belgien eller Holland, de här stora polisförråden.